Ja. Vad är syftet med den här dagen? Det är att få ett samlat grepp om rekryteringen för sommarvikarier. Vi gör det här 2 halvdagar istället för att hålla på varje dag i flera månader. Så samlar vi ihop det till en dag och får ut mycket. Alla får en intervju personligt, vilket inte är möjligt om vi har utspridd rekrytering i månader. Vilka yrkesgrupper är det ni söker? Omvårdnadspersonal, och det är väl undersköterskor i vård- och omsorgsförvaltningen. Sen har vi andra förvaltningar här som har kanske annat behov, men det är omvårdnadspersonal med olika inriktningar. Jag har precis varit här och pratat med hemtjänsten och sökt där. Och det gick väldigt bra, måste jag säga. Vad är det helst du vill jobba med här som du har varit på intervju med? Jag skulle nog helst hemtjänsten eller personassistans just jobba liksom en och en med personer. Tycker jag är väldigt trevligt, för då får man en annan connection, en annan liksom, man får komma in lite närmare så kan liksom, det känns lite mer personligt, det känns väldigt bra tycker jag. Vad är det för egenskaper ni söker hos just hos personerna som söker hit? Man ska ha ett positivt sätt, en inställning om att alla kunder ska ha rätt bemötande. Mina personliga problem ska jag lägga bakom mig och gå till jobbet med ett leende och bjuda på sitt bästa.